Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Star Wars The Skywalker Saga här på min kanal. Och idag fortsätter vi där vi avslutade sist gång. Så vi klarar då The Empire Strike Back. Så då ska vi till Return of the Jedi. Men först, så vi har klarat då episod 5, episod 4, 3, 2 och 1. Så då ska vi till episod 6. Står Return of the Jedi. Episod 6, Return of the Jedi. Vill du verkligen starta en episod? Ja. Ja, som vanligt kan man ju inte hoppa över det. Ja, okej. Och så långt vi än nu, så långt har vi aldrig lyckats komma. Fast på min andra profil eller på switchen. Young Skywalker. Only together can we turn him to the dark side. To the dark side. Of course I'm worried, and you should be too. Lando Calrissian and poor Chewbacca never return from this awful place. Don't be so sure. Ja, då är vi. Kan vi få typ börja röra på oss snart? Ja, nu. Tack. Så vi ska då gå upp hitåt. Oj! On second thought, I am sure Master Lando and Chewbacca can handle themselves. Perhaps we should... What? Så nu har vi ändå nästan då tydligen 2,5 miljoner. Det klagar vi inte över. Inte om man tänker på att vi behöver 8. Eller vad var det vi behövde? Jag för mig det var 8 miljoner vi behövde. Upp eller upp. Ljus. Så, bam bam. Nej, fel håll. Så, confirm. Och sen... a plan to save Han. Start level. Ja. Vill du verkligen starta denna levelen? Ja, det vill vi. Oj. Nej. Okej. Och där, de har typ solsemester eller något. Leia. Vad är det? Ja. Så. Okej, vi ska då dit. Men först tänker jag att... vi typ ska dö uppenbarligen. Ja, och... aj, ja. Ja, tack. Och sen då...
Tack. Ja, tack. Det är något som ringer här. Så, tack. Okej, vi ska in. Vad kan man göra med denna? Nadat. Okej. Vänta på vad... Var väl ändå... Oh, you see that new guard? He's real friendly. Oh, yes, he's so stylish. Här någonstans, det var... Jaha, där är någonting. Men... Vi kan inte... använda den. Här har vi en peng. Peng eller peng. Markar vi inte nej till. Tack. Åh, nice. Vi har redan fått då... True Yeti. Och då har vi ändå inte gjort det vi ska liksom. Vi grapplar där. Och hopp. Och. Okej. Och sen. Drar vi den. Så fixar vi ner en bro. Okej. Oj, ska vi bara plocka alla pengar, flytt på dig, Chewbacca. Och sen då ställer vi oss på den. Och sen ställer du dig där, så, tack. Åh, vänta, just det, det är... detta... Ja. Jag kommer ihåg detta från... Nej, den får vi inte gå in. Okay. Jag kommer ihåg detta från det filmen faktiskt. Nu när jag tänker efter. No way we're getting through that door while those guards are there. Jaha, där nu. Man... Build. What happened to a good old-fashioned lock and key? How does this door work? Och sen bygger vi in något här. Perfekt. Och... Okej. Okay. Vänta, här står hon. Ja! Ja, vänta. Stopp. Hopp väck därifrån. Sen tar du och... den där. Så. Sen hoppar du ut här. Och sen hoppar du dit. Sen grapplar vi oss dit. Sådär ja. Skulle vi ens in här? Det är väldigt, väldigt oklart. Jo, där skulle vi tydligen. Så... Ja, har vi missat något någon annanstans? Så vi... Vänta. Du är lila. Dit kommer vi inte in. Nej, då... Där kom vi ifrån. Yes. Okej. Okay. Ja, då är det ingenting vi har missat i alla fall. Jo, tekniskt sett vill jag in här. För då hade vi kunnat ta minikit. Oh, det ska vara ett minikit. Här någonstans? I don't know. Så, och sen springer vi. Så, vi har redan dragit in då. 146 000. Oj. Nej, vi klagar inte. Oj.
Jaha. Vi behöver någon grommel. Men upp här. Nej, där kan vi inte göra ett squat. Där har vi en lila peng. Det tackar vi inte nej för till. Heter det? Inte för. Och sen då helt klart. Bam. Perfekt. Och sen har vi kasserat den. Vi bunkar lite på den. Här är något. Jaha, det var den. Det. Okej, och sen. Vänta, va? What? Det känns som det är något vi. Ja, vänta. Om vi tar den. Va? Där vi går med denna först. Hitåt. Vad laddar vi nu upp? Jaha! Den ska vi ha, tack. Och sen tar vi. Vänta, vi ska bara upp hit först. Har vi det, tack. Sen tar vi den här Reisemoinchen. Kan jag boxas med den i handen? Nej, inte direkt. Men nästan. Så, sen tar vi den. Move it. Sen då tar vi och sätter den där. Och sen går vi hit och då blir han upp, han solo upptinad. Från det cement eller vad nu är. Someone who loves you. Leia. I know that laugh. Okay. Jabba, I was just on my way to pay you back, but I got a little sidetracked. You need Solo. Jabba Mabatabatu, you will take me to Jabba now. The Tutaku U Jabba now. Jabba Tabarama. Och då. Lead the way. Lead the way. Vänta. Så. Vem är det? Jaha, är jag Luke nu? Okej. Ja. Remind everyone I'm a guest of no importance and they should not pay us any attention. Abroda mangaiga una potanda. Nabaza gumbabi. Ja, nej. Sen ska vi. Gör vi något sånt? Varför vi nu gjorde det? Det vet jag inte själv. Så. Men det hade nästan varit. Aha, nu fattar jag. Och nu fattar jag. Vi ska tydligen bygga ihop något här. Ja. Och sen ska vi bygga ihop en grej som är still. Perfekt. Och sen. Vänta, var han? Okej, då hamnar vi bara där. Men vi ställer oss här. They can let us in and tell us where he keeps the blue milk. Ostayi, Achima, Sukadukima, Bula Milke. Nej. Nu öppnar dörren här. Eller dörr och dörr. Fort om något slag. Sen går vi hitåt. Och sen. Och sen. Oj. Sen springer vi. Och hopp. Ta pengarna. Ja. Vad händer om vi sätter den där? Vad gör vi då? Mm.
Hör du en lärmärkning? Jaha. Nej, det vi en dörr till. Yes, och sen... Det här var något. Ja, If you try to betray me, Bib, I'll tie your Leku in a bow. Now, introduce me to your master. You will make sure that Jabba... Master, have no patience, Luke Skywalker, Jedi Knight. You will bring Captain Solo and the Wookiee to me. Okej, han... Det där... monstret var inte söt. Menar inte att vi ska... Ja, vänta, Ranko. Ja. Hur vi... I need some good stuff. Typ. Eller något. Tack. Här får vi massa pengar. Bra. Och sen bonk, bink. Jaha. Vad är Skywalker? Var är du? Där är du! Ja. Och vem tog du nu då? Okej. Menar du att vi... slår ut Ranko? Det är inte helt... fel i sådana fall. Okej. Oh, Jesus. His high exaltedness, the great Jabba the Hutt, has agreed that you are to be cast into the pit of Carcoon, the nesting place of the all-powerful Sarlacc. That's the last mistake you will ever make. Den där kaktusen är ute och går med. Where have you been? You were meant to be on that barge. You're serving in the VIP lounge. Is this all part of the plan? Vad är det här? Vi är till och med klart den. Och 530 000 där. Och ingen challenge, tyvärr. Minikit har vi ett. Duger inte egentligen. Men vad... så då. Och sen då... Ride? Vadå ride?
Vad ska jag då? Kan jag... Aha, hit ska vi. Okej. Okay. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort om uppklippet, kommentera, prenumerera, så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så pass länge. Hej då.